Tjenixen, tredje advent. Klockan är 11:47. Och jag har precis ätit av lunchen, jag ätit lite tidigare idag. Jag ser förjävligt ut i håret för att jag ska klippa mig och få schamponering imorgon på salongen. Åh, det ska bli så skönt. Så då, jag har hållit mig nu i några dagar att inte tvätta mitt hår. För att få en riktig gosig massage. Om det inte blir så blir det inte. Då hoppas jag att hon har torrschampo. Men jag har lagt till det. Här är svinkallt. Jag måste ha denna halsduk med luva. Så jag måste ha. Jag älskar ju att ha någonting på huvudet ändå. Så det gör mig liksom ingenting. Jag ska in om stora rummet. Detta är ju en halsduk, denna svarta här. Så det är väldigt mycket tyg. Det är inte tyg ens en gång. Ja, det här materialet. Fram till hur jag ska snurra runt huvudet. Men då blir det inte bra runt ryggen. Jämt till skulderbladen. Så jag behöll den här. Den är så jäkla bra till skulderbladen. Till ryggen. Faktiskt. Jag tar hygienisten imorgon först. Jag vet inte. Jag har tagit min nap redan. Och det var så behövligt. För jag var uppe tidigt. Jag har lite ångest för det egentligen. Men jag vill inte känna efter för mycket. Jag är en sån. Jag är en sån liten jobbig. Jobbigt mode idag. Jag ska faktiskt hämta mitt vintertäcke, ser jag nu. Jag känner bara för att småäta under dagen här. Ska vi se, där är lite choklad kvar. Jag måste köpa mer Marabou. Jag ska in om imorgon ska jag försöka. Jag hoppas att jag har orken. Alltså jag känner liksom bara så. Jag skulle vilja avboka tangenisten men inte frisören. Men frisören är inte förrän klockan 10 och då får jag bara vänta. Nej, då kör jag allt all in. sen kan jag få sova på tisdag i alla fall. Måndag till tisdag så kan jag få sova ut. Jag inte har någon klocka. Ska vi säga, det är inte så mycket Marabou. Så imorgon efter frisören så ska jag in om Kjell & Company. In om gallerian. Där ska jag se om jag orkar gå ner om stadion. Det är inte hugget i sten. För jag vill kolla på. Vad är där? Jag vill ha chips. Det är såna vanliga salta bara. Skittråkiga egentligen. Men det är. Jag vill ha. Jag ska tända också. Och om det inte blir H&M. Eller H&M. Har vi inte ens en gång i stan. Så. Om det inte blir. Stadion. Så ska jag direkt in till. Normal. Och köpa den här hårborsten igen. Jag ska in om sovrummet. Och då tänkte jag. Ta med denna med in. För den ska laddas. Har jag någon powerbank här? Jag ska sätta mig och redigera. Jag har varit jätteduktig. Jo, där var en där. Och den är fulladdad. Jag har en powerbank kvar. Som är fulladdad. Det är den som jag har stivarummet. Och jag börjar titta på. Väldigt mycket julfilmer. Ja, har en kvar som ska laddas imorgon. Slash kanske ikväll. Som jag gitar. Jag skulle inte kunna fixa upp med tvätten men. Alltså. Jag mår så konstigt. Dåligt. Men ändå. Alltså jag mår dåligt över att behöva göra saker. Alltså jag behöver inte fixa med tvätten. Den kan hänga där. Jag kan ta tvätt därifrån. Det är rent. Piece of cake. Men jag vill inte ha det där för det ser inte roligt ut. Men jag blir så trött av att se på det. Men så blir jag trött över att jag måste betona det. Jag skulle ha mitt täcke. Nej, ja, alltså. Gud vad rörig video.
Så sen ska jag bara hem in om och handla lite. Om inte jag har allt för många påsar med mig jämt till situation. Så kanske det blir att jag går hemma med påsarna och ryggsäcken. Tömmer ryggsäcken om det behövs. Och går in på Coop och handlar igen. Går ner om igen. Och tar mig i kragen jämt till det. Och sen kollapsar faktiskt. Jag vill ha naglar. Jag tog av nagellacket, det blåa, nu för några dagar sedan. Jag vill måla om, men sen är jag lite inne på att köpa nya naglar som jag visar. Inte de tipparna, de vita med glitter eller vad det nu var för någonting. Jag har blivit av med dem. Det är paketet, jag har faktiskt blivit av med dem helt och hållet. Jag vet inte var de är någonstans. Och jag ska ta med vatten med in. Det saknar jag lite också. Nu börjar den igen. Gud vad jobbig den var. Jag har gått över till. Till den. Till en viss del. Jämte till duschen. Nu tar vi in vattnet först. För jag kan ändå inte ta allting på en gång ändå. För de har ju kommit med nya instruktioner. Den här videon blev skitrörig. Jag liksom, vad är det jag pratar om? Jag ville bara uppdatera lite om veckan. Jag har min första riktiga semestervecka. Jag har 2-3 till. Jag har ju efter. Jag är ledig. Efter. Nyårsafton och så. Den veckan där. Sen börjar jag på tisdagen den 10:e. Det ska faktiskt bli riktigt skönt. Och det blir ju släktträff nästa år. I januari. Så det ska också bli. Men det är 3:00. Det är jättesent. Jämte till hur jag ska komma hem. Så jag vet inte. Antingen jag åker hem på söndagen. Eller så. Jag åker hem mitt i natten. På lördagen. Så jag får sova på söndag och måndag. Och kan jobba på tisdagen. Annars blir tisdagen blir den klämd igen. Men jag har i alla fall varit där i januari. Vad blir det? 4 gånger totalt. Så det är ju den. Jag tror inte jag missar någonting i januari jämte till ditt och datt. Jag ska försöka göra presentationen imorgon. När jag ändå är nyklippt, nyfräscht. Det står nu kvar där, snälla. Kalsongerna. Vill jag följa mig in i badrummet? Eller så med stora rummet? No way. Så, här är jag sänkt. Jag fick faktiskt min elräkning. Jag får ju den på mail. Jag är inte van vid det. Jag börjar bli. Men det här egentligen till situation. Jag börjar få. Jag fick min mail. Fick. Åh, så rörig jag är. Alltså snälla. Titta inte på denna videon. Titta på egen risk. Det ska jag döpa den till. Nej, så. Nej, jag vet inte vad jag pratar om. Jag avslutar. Vi ses imorgon igen. Vi gör faktiskt det. För jag vill faktiskt försöka videa imorgon när jag är nere i stan. Och lite så. Så får ni ha en bra dag helt enkelt. En bättre dag än vad jag har. Kanske inte så jävla yr i huvudet.